Det visar hur man tar virusen på två konto med tre Pokémon. Bara hushkrok. Jag har bara de här tre på min BZOOO. Jag ska ta den på tre Pokémon. Alltså två konto och tre Pokémon. Nu är rätt attack i alla fall. Vi ska se om jag tar den. Två maxa hushkrok och en inte maxa. Det är det här som tar tid när man ska återliva dem. Direkt. Det är bara kanske 20 sekunder av skogen där. Bara återliva dem, gå in. Shit, kom igen, bli gul. Jag måste bli gul nu, annars. Kom igen! Yes! 20 sekunder till godo. Förra gången var 10. Vi borde kunna ta den. 20 sekunder till godo. Det ska inte vara någon problem. Kom igen då! Kom igen nu! Är du röd då? Kom igen! Det bråser kraftigt här ute. Men i spelet det är inte bråser. Det är partly travel av någon anledning. Yes, det är röd. Den är röd. Shit, vad konstigt det är. Det blir röd och sen det blir gul. Fattar inte. Det är fuska. Spelet fuska. Helt jävla sjukt. Såg du? Gud, färöt, gud, röt hela tiden. Shit, vilken fusk. Den fuska spelet. Det vill inte jag ska ta den på två med två konto och tre Pokémon. Tryck power hela tiden. Kom igen då. Sista lagen, kom igen! Måste in snabbt! Kom igen! Några smäll till, snälla! Kom igen! Några smälla till! Kom igen! Den här gången ska vi ta den! Kom igen! Jag sa den nu! Den dör nu! Yes, förra gången den dog också, men på grund av tiden gick ut. Ja. Det måste vara så, förra gången den dog, men tiden gick ut, så det gick inte. Yes, äldligen. Där satt den. Ja, tack vare Simba. Jag tog den.
Nu ska vi se om den är bra. 16 dollar. 17, 15, det är helt okej. Okay. Ja. 16. Det är okej, okay, jag fångar. Åh, oh, fick den direkt. Andra bollen. Vi ska se hur bra den är. Det var 2 konto och 3 pocket, men det var helt okej. Okay. Jag ska visa er vädret också. Där, som ni ser. Och det är BZOOO. Okej, okay, tack för att ni kollade.